Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Purple TV med mig, Kristoffer. När jag har den stora äran att få sitta här med Andreas Lundstedt. Hej! Hej. Hur är läget? Jo, det är väl okej. Okej. Du ska vara med i Melodifestivalen som soloartist nu den här gången. Ja. Hur känns det att inte ha liksom... Det är okej, det är okej, det är okej. Du har ju varit med flera gånger och vunnit också och sådär. Vad är det, tar du med dig någonting från det? Nej, det gör jag verkligen inte. Ingenting? Nej. Okej. Okay. Hur har uppladdningen gått då? Bra. Bra, men har du... Ja, men det har gått bra, liksom. Andreas, helt ärligt. Kom igen nu. Vi försöker göra, jag ber om ursäkt. Jag har sagt förlåt flera gånger. Jag tog din mazarin. Jag visste inte att det var din mazarin, okej? Okay? Kan du inte bara släppa det? Vi kan göra en trevlig intervju och så går vi vidare. Nej, men det är inte okej okay det där alltså. Man tar inte bara mazarin från någon annan. Det gör man inte. Det är inte okej. Okay. Är det någon som kan köpa en ny till? Ja, men det handlar inte om att köpa en ny. Jag vill ha den där. Det var den där jag ville ha. Det var den där jag valde ut. Speciellt den där. Men... Alltså, jag kan försöka till. Jag ska aldrig göra om det. Men vad kul att du kunde komma hit i alla fall. Ja, tack. Ja, tack så hemskt mycket. Vad schysst. Verkligen. Kan jag få en kram eller? Nej, helst inte. Helst inte, men... Okej. Okay. Tack. Tack.